Det är ju några år också mellan dessa herrar, Mattias Samuelsson. Ja, där strular Mattias. Kommer Tommy Bolin har all chans i världen. Och han gör det så otroligt läckert. Albin Sjögren, än så länge har inte kommit ett mål från hans klubba ikväll. Möjligtvis att det kommer här. Tobias Gustafsson genomskärare till Albin Sjögren. Det är ju viktigt, den här avvägningen är så... Oj, titta där. Tobias Gustafsson, och det är 2-1. Till Storvreta via nummer 77, Tobias Gustafsson. Jag skulle vilja säga tillskriva Liam Åström det där målet. Vad fint han gör det, drar på sig markering där. Det är någonting som Växjö sannoliken får prata mer om för att täppa till det när Storvreta kommer igen, och det är Alexander Arnold. Trycker upp den. Liam Åström, Filip Eriksson, Tobias Gustafsson noteras för sitt andra mål när han utökar ledningen till 4-1. Och Alex försöker jaga fram ett initiativ. Det kommer här, Robin Nilsbert drar i vägen och den sitter också. Ja, snacka om time management. Jag håller på att säga någonstans att den där drar han bara iväg på vinst och förlust. Men han får... Vad läckert han gör det där, och han Marcus väntar Jonsson, ut Klintsten. Sundstedt, Eriksson hotar in centralt över till Gustafsson återigen, som drar iväg ett riktigt hattrick Tobias Gustafsson. Och då gäller det ju att man får till någon utdelning, och det får man också. Via Filip Fox fortsätter att vara stabil, om man säger så. Gustafsson, fjärde målet. Han gör sitt fjärde mål för kvällen, denna Tobias Gustafsson, och Storvreta utökar sin ledning efter 13 minuter och 37 sekunder spelade. Mindre än en minut kvar när Robin Nilsberg drar iväg ett skott. Och det där har han gjort så många gånger förr, den nummer 97, Robin Nilsberg. Göthberg hinner inte ut där i skottdäcket, Persson hinner inte dit heller. Och snabbt spelat. Över. Och det är Tobias Gustafsson som täcker den, och här är öppet mål för Fredrik Lindholm att lägga in den, och det gör han också. Ekelt. Det är nummer 10 Fredrik Lindholm som utökar ledningen för Storvreta till 9-3 när det återstår 9 minuter kvar i Fyrishov. När man vill försöka få till någonting. Det där gör Folkesson. Ja, Bolin gör det väldigt fint där. Han är helt ensam där inne. Jag var inne på att han kanske är lite för ensam med tanke på att det var 4 röda rinna iväg för smålänningarna. Han pussade en vrid och kommer väldigt långt och sätter dit den så otroligt kontrollerat. Ja, han gör det bra. Han vänder bort Fox där. Trampar in, öppnar upp ytan och trycker in den i bortre. Då är det ju för Växjö att återigen, här kommer Dock Andersson, ska se vad som händer där, och det är Filip Eriksson. Ja, det är ju... Och nu defileras målen tätt. Ja. Jag tänker på sådana som Folkesson och Alman just, som har varit extremt viktig. Här ska vi dock se vad Albrott gör. Ja, det där. Albrott gör det fint. Vikar in den, får mycket tid där. Kylig också och lyfter. Drar in den till backen och öppnar upp på det sättet vinkeln och trycker upp den. Medans Växjö får ta tidig semester och slicka såren och formera om sig till nästa års upplaga av Svenska Superligan.